Голосование. Remain exactly where you are. Make no move until you are ordered. Visita här i väntan, spela lite Dota. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. I feel your mind. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. Och springer runt och klippar och motståndet vi slipar.